Yo, what's up and welcome back to another video. Det var ett tag sedan, but you already know it is that time. Skål. Som ni ser av titeln så har jag tänkt göra en must-haves när det kommer till att resa. Jag gjorde en sån här video för några år sedan och jag fick en kommentar på den videon att jag måste göra en uppdaterad variant. So here we go. Jag kommer visa allting utan inbördesordning och jag kommer försöka länka allting i beskrivningen. Jag var i Grekland nyligen och inför den resan så köpte jag med mig en spegel. Den här kostade 80 kronor och det här är nog de bästa 80 kronor jag har spenderat på väldigt, väldigt länge. Många känner nog igen sig i känslan att man vill sitta och göra sig klar ute på balkongen. Och jag kan också tänka mig att många av er har staplat upp 7 olika body lotions och böcker för att få en spegel på ett stativ. Köp en sån här. En annan sak som må låta sjukt random och som kanske är självklarhet för många hemma, så packar man sällan med sig en hårhandduk. Man vill inte sitta med drippande blött hår, men man vill inte heller sitta med en tung turban med en handduk. Så packa ner en sån här. Det här var också en lifesaver, för den här satt jag med när jag sminkade. Om ni har sett mina get ready with me's som jag har gjort på TikTok så har ni sett mig sitta i den här. Och på ämnet, håret. Jag har mycket hår, jag har ganska tungt hår, vilket leder till att jag ofta svettas i nacken. I'm not gonna lie to you. We're being honest here. Så när jag sitter och sminkar mig eller när jag är mig klar så vill jag inte ha håret utsläppt. Då är en klämma perfekt. En annan sak om man vill ha håret ur ansiktet så är ett brett hårband också att rekommendera. Det här är också dunder att ha om man solar och inte vill att håret ska bli solblekt. Alternativt om man bara har en känslig hårbotten och vill täcka den, för it's a thing. Att bränna hårbotten, that's a whole other story. Så glöm inte SPF i hårbotten. Speaking of, absolut SPF i hårbotten men också SPF till håret. Jag har två favoriter, en från Sol de Janeiro och en från Lansa. Nu när vi var i Grekland så hade jag med mig den här från Lansa. Det är inte mycket kvar den här. Jag överdoserar hellre än att mitt hår ska bli skadat. Den här heter Healing Oil Lustrous Shine Spray. Älskar den här produkten och den har UV-skydd i sig. Så att det här är i princip SPF för håret. Jag har testat många olika men jag älskar verkligen den här. Och även den här från Sol de Janeiro luktar så jävla gott. Ni vet ju att jag är besatt av Sol de Janeiro Milky Leave-in Conditioner. Och den här har också både värmeskydd och UV-skydd. Så att either or, pick your fave. Men skydda håret. Jag anpassar även mitt shampoo, balsam och hårmask ut efter sommaren. Jag älskar den här serien från Kerastase. Det här är just för solskadat hår och om håret är i solen. Jag fick inte tag i balsamet för det var slutsålt. Så jag köpte istället Kerastase balsam för skadat hår. Men kan ni få tag i alla produkter i den här serien så skulle jag rekommendera den. Jag har också tidigare haft deras Soleil spray som också är UV-skydd och värmeskydd för håret. Den här luktar också så jävla gott. När jag åker utomlands så ser jag till att jag har en dagkräm som har SPF i sig. Den här från Fenty Skin har SPF 30. Don't get fooled. Jag har också SPF över det. Men jag rekommenderar ändå för att om man av någon anledning skulle glömma så vet man att man har det i sin dagkräm. Det finns många bra SPF där ute och jag tänker att jag ska rekommendera mina två favoriter. Den här från Filorga. Om jag bara fick använda ett SPF så hade det varit den här. Det är deras UV Bronze SPF Mist. Den är så enkel att använda. Den är SPF 50 och den här kör jag i hela ansiktet. Och den här ger också ett sinnessjukt glow. I'm all about the glow. Jag kommer visa så mycket glow-produkter i den här videon. När jag är utomlands så är det all about the glow. Och framförallt när man inte sminkar sig på dagtid så vill man ändå ha ett fräscht lyster. Och då, this bitch. Jag ska också ge en honorable mention till Declior. Dock så ska jag lägga en disclaimer att den här luktar inte så jättegott. Den luktar lite tant. Men jag gillar den jättemycket. Det här är deras aloe vera SPF spray. Jag tycker att den här är superlätt att applicera. Jag tycker att den sitter svinbra. Och jag föredrar spray för det är också enkelt att ha i väskan och bara återapplicera. När man är till exempel på stranden. Vi alla vet att man får sand på händerna så ska man sitta och it's not a good time. Om jag får välja, alltid spray och det här är verkligen en favorit. Jag har en till SPF här och den är från Hawaiian Tropic. Den däremot, smells amazing. Det här är en SPF 15 och det här är en dry oil. Och det må vara en SPF, men jag använder den inte därför. Den här ger det sjukaste glowet. Jag använder den här som body glow. Och nu kanske det blir såhär, what do you even mean? Jag lärde mig det här av en slump när jag var i LA och köpte ett SPF spray och skulle på en dags. Jag tror att det var en dagsfest och jag hade lagt glow men ville obviously lägga SPF över. Och jag såg som en skyltdocka efter. Och jag har älskat en från Neutrogena men som inte går att få tag i Sverige. Men nu, this is my new fave. Kolla på min axel. Jag har lagt highlight.
Om ni inte tror på mina ord, tro min axel. Igen, i glow-kategorin, behöver ingen närmare presentation, Sol de Janeiros Body Glow. Rio Sunset Glow Oil. Jag har pratat om den här en miljard gånger. Och jag kommer fortsätta prata om den förmodligen tills jag ligger på min dödsbädd, för det här är... Tro mig. Ett annat tips är att ha med en liten vattentät necessär. Den här reser jag med i handbagaget och lägger min lilla genomskinliga på så här, plockar upp den och så lägger jag ner igen när jag går igenom säkerhetskontrollen. Här i har jag en liten parfym, jag har en face mist, jag har lite våtservetter, you name it. Men det här är också dunder att ha i strandväskan. Jag har i alla fall oftast en strandväska som är öppen och då vill jag inte att allting ska ligga i botten och simma runt och bli sandigt och kladdigt. Så här är svinenkelt att packa ner en extra SPF, igen våtservetter. När det kommer till våtservetter så måste jag tipsa om Deodox Intim Wipes. Jag tror inte heller de här behöver någon närmare introduktion, de här är bomb. Jag köpte också med mig Alco Wipes för att ha i strandväskan. Svinenkelt att bara öppna en sån här, torka av händerna om ni ska äta chips, mackor, körsbär. You get the drill. Att ha Alco Wipes också på planet, torka av lilla brickan. Ni fattar. På tal om strandväskan, det här är mitt bästa tips någonsin, oavsett vart ni ska. Men framförallt utomlands. Låt mig måla upp ett scenario. Ni ska gå till stranden. Ni köper med en massa god dryck. Ni hinner ligga på solstolen i 10 minuter. Öppnar den och den är varm. We don't want that. Det enda man vill ha när man ligger på en solstol är någonting kallt att dricka. Låt mig presentera en svinbillig kylväska. Den här kostade mig 40 kronor på Klasses. Jag hade med mig den här till Grekland och innan vi gick från hotellet så bad vi bartender om is. Fyllde upp den här med is. La vårt vatten, våra Red Bulls, våra Smirnoff Ice här i. Och de var iskalla hela dagen. Vi låg på stranden, jag vet inte hur många timmar, och när vi gick därifrån så var det fortfarande is kvar i den här. Varför har ingen tipsat mig om det här innan? Och jag hoppas att ni också tänker så och känner att bitch, better late than never. Den här tar inte heller någon plats i resväskan med tanke på att du kan trycka ihop den, knuckla ihop den hur mycket du vill. Men den gör ändå jobbet när du är framme. Jag älskar ju Hawaiian Tropics produkter och jag älskar deras After Sun och att de har produkter i mini size. Det här är deras Silk Hydration Ultra Light After Sun Lotion. Och en annan favorit när det kommer till After Sun är aloe vera. Jag älskar spray. Det här är 99,2% organic aloe vera och jag älskar att spraya det här på ansiktet när man kommer fram till hotellet. Jag måste också tipsa om sheet masks. Jag kommer länka några av mina favoriter för jag använder upp alla mina. Så jag kommer länka några billiga men ändå jätteeffektiva sheet masks i beskrivningen. Lägg dem i kylskåpet, det gjorde jag när man kommer tillbaka från stranden. Men som sagt, samma med aloe vera spray. Den här kan också ställa in i kylskåpet. Lugnande för huden och bara allmänt jättetrevligt. Jag hade också med mig face mist i min solväska i den här lilla necessären. Det var också extremt härligt och bara... Och tar ni med den här till stranden och har plats i kylväskan, då vet ni vart ni ska lägga den här. Oldie but a goldie. Literally. Det här är Peter Thomas Roth 24K Prism Cream. På kroppen, i ansiktet, blanda i foundationen. Det här är en must have. Jag får så extremt mycket komplimanger om min hud när jag har den här på mig. Och vill man ha jättemycket glow, ta mycket. Vill man ha lite mindre, lite subtle, lägg bara på de högsta punkterna där du hade lagt highlight. Jag älskar också att lägga den här på bröstkorgen, på benen. I'm extra, I know, men vem vill inte ha glowy, sexy legs, framförallt när man är utomlands. Det här är också i samma kategori, men det här är en Glow Priming Moisturizer från Elemis. Så jävla fin. Det här är en moisturizer som redan är färgblandad med glow och jag kände att jag måste testa den här och jag kan säga 10 out of 10 recommend. Elemis är ett märke som jag ganska nyligen har blivit kär i och framförallt i deras Pro Collagen Cleansing Balm. Det här är en liten travel size, de har också en stor och den här är lite dyrare, jag ska inte ljuga, men den är värd varenda krona. Man behöver jättelite och den bara smälter bort allt smink. Och jag är ganska petig när det kommer till makeup removers för jag använder ganska mycket smink, jag använder framförallt lim till mina fransar som är, det håller i vått och torrt och då behöver man en makeup remover som man kan lita på. Och den här, chef's kiss. Om ni är oroliga om det ska vara värd pengarna, köp en try size och tacka mig sen. När det kommer till att återfukta huden, there's only one. Sol de Janeiro. Ni vet att jag var tvungen att inkludera dem, för nu har de också släppt en body oil. Jag tror inte jag behöver förklara mer än att säga... När det kommer till att resa, oavsett om du ska till Pita Havsbad eller till Bali, så innebär det ofta minnen. Och ett av mina bästa när det kommer till just minnen är doftminnen. Så därför rekommenderar jag att inför resor
tänka ut en specifik doft som när ni känner kommer koppla ihop med den resan. Och jag är ganska specifik när det kommer till mina parfymer, så jag byter sällan parfymer. Men duschkräm däremot. Och där måste jag en eloge till The Body Shop, för deras duschkrämer luktar så jävla gott. Det kan vara samma med hudkrämer. Köp en liten body butter och en duschkräm som hör ihop från Body Shop. Jag har två favoriter från The Body Shop och den ena är Moringa. Om ni inte har luktat på den, snälla gå in och gör det, för den luktar så sinnessjukt gott. Den andra är Chia. Den luktar också, men jag känner ändå att Moringa känns lite mer utomlands, medan Chia kan jag ha när som helst. Om jag bara får välja en så är det nog faktiskt min favoritdoft från The Body Shop. Och när det kommer till intimtvätt, Deodoc. Det här är deras parfymfria i travel size. Den här har jag alltid med mig oavsett vart jag reser, så ligger den här i min necessär. En annan sak man inte får glömma är SPF till läpparna. Jag bränner mina läppar jätteenkelt, så därför har jag två produkter här. En som har SPF 30, om jag inte missminner mig, SPF 25, och en som har SPF 50. Det här är från Bondi Sands. Det här är mer av ett läppglans. Det är en klar färg och blir mer som ett gloss. I fuck with that look. När det kommer till SPF för läpparna så upplever jag att SPF som kommer i stick ofta ger en färg som jag inte riktigt tycker är så charmig. Så därför köpte jag ett SPF med färg. Och det här är från deras Nude Collection, och jag känner att varför gör inte fler sådana här produkter? För det är absolut inget läppstift, utan det är samma känsla som vilket SPF stick som helst, men det ger lite färg. Besatt av den här idén. Sen kanske det finns jättemånga, att jag inte har letat efter det. Men jag gillar också verkligen det här från Bondi Sands. Det här är i smaken Tropical Mango. Det är inte en överväldigande smak. Det här är en av dem jag gillar bäst, men det finns flera olika smaker. I övrigt när jag reser så brukar jag försöka hitta mina favoriter i travel size. Det här är till exempel mitt hårspray från Moroccan Oil i travel size. Funkade svinbra, tog absolut slut på resan, men jag älskar det här hårsprayet, så jag köpte bara det i en travel size. Och självklart behöver man inte gå och köpa alla produkter på nytt i travel size om man har produkterna hemma. Då kan man ju lätt bara överföra dem i reseförpackningar. Och jag tror att det här var allt jag tänkte visa er i den här videon. Har ni tips på produkter så får ni jättegärna skriva en kommentar eller 100. Och om ni har missat mina Get Ready With Me's från Grekland, så kommer jag länka till min TikTok i beskrivningen. Det är där jag har lagt upp dem. Och det kommer komma mer content inom kort. Jag planerar att filma en video där jag visar empties, produkter som jag använt upp. Och jag tänker också göra en uppdaterad current favorites, för det var länge sedan jag gjorde en. Okej, det var länge sedan jag la upp någonting at all. But I'm back, I hope you missed me. But that's it for this video, I hope you guys liked it. And until I make another video, you guys take care. Peace out.